God morgon, god morgon. Kan jag inte riktigt säga för nu klockan är 4:05. Och jag kanske ish glömde bort att jag skulle vlogga idag. Men alltså jag har ju bara varit vaken 2 timmar för att igår var första gången jag jobbade på McDonalds i Filmstaden. Och jag jobbade 22 till 06. Alltså jag har jobbat natt så därför har jag sovit lite längre än vad jag brukar göra. Dock så vaknade jag för första gången 4 timmar. Och bara nej Fredrik, du ska sova längre än 4 timmar. Det ska du göra. Vilket jag också har gjort. Men det var inte kul att jobba natt för att det kommer fulla människor. Enkelsa på sig. Jag tror jag såg drogsmuggling. Folk bråkade. Och det var inte så mycket. Jag såg folk betalade polisen. Alltså det var allt möjligt. Alltså det, jag vet inte riktigt vad som inte riktigt hände. Så, jag vet inte riktigt om jag har sagt det till er, men hej och välkomna i alla fall. Det är min vloggveckomånad, alltså min video/vloggmånad. Så att hela januari så kommer ni få, alltså kanske inte riktigt varje dag, men ni kommer få 30 vloggar cirka på raken. För kanske vid någon uppehåll på grund av att jag hinner redigera klart den. Så att, hoppas ni gillar det för det kommer jag överera i. Och så kommer vi börja med att det kommer vara den här fina nyårsvloggen. Jag vet inte om det syns, men jag skiner i alla fall som bara den för att... Jag har börjat med så här ansiktsolja för att jag är en torr jävel och nu kör vi igång 2018 med dunder och brak. Vi börjar med fyllevlogg. Gud vad det smällde till. Ja, men nu så här, man blir lite rädd sen. Man vet ju aldrig om det är en bomb eller explosioner om det bara raket. Nej men jag är på väg till Sabrina och så jobbigt att vi skulle ses först klockan 8. Men hon bara, nej men min mamma vi träffar dig. Så nu är jag på väg hem till Sabrinas mamma först klockan. Så kommer jag vara där kanske typ 20:20. Sen ska jag gå hem till Sabrina. Så ja, nu är på väg och jag vet inte riktigt vad ni ser, men jag är nästan klar, så jag har bara läppar, lite touch på ögonskuggan, alltså det var så jobbigt, jag skulle bara göra en alltså jag var så jävla nöjd med min ögonskugga, så jag ska bara göra en liten mini touch, och vem fuck upp allting, jo Fredrik, och just jag har inte gjort mitt hår heller, så det är någonting också man ser sen, så läppar, det sista, highlighter, och sen är jag klar, så att jag är nästan klar. För också vet jag inte riktigt mycket ni ser, det är ju ganska mörkt ute. Ah, då har vi varit hemma hos Sabrinas mamma och då skulle jag säga att hon har bjudit på shots. Och hon... Jaha, du frågar. Jag bara, ja! Jag bara, du vet vad som hände där. Och alltså hon var lite, alltså hon var lite wild and crazy när det gällde juldekorationer. Alltså det var ju lite crazy. Jag tror jag aldrig har sett så mycket juldekorationer på sån liten plats. På ett och samma rum. Men ja, hon ville ha med, men det var jättegulligt. Men så sa att tomta är ju klart. Hon bara, jävlar, tomta Sabrina, tomta av bron, tomta av dig, tomta av alla. Ja, men vi är trött på alla tomta, för de glor på en när man typ kissar och grejer. Vi har slutat köpa tomta mot. Senaste gången vi räknade var 87 stycken. 87? Japp. Du ska se hennes toa, sitter den inklädd i din tomte. Ja men man måste ha en fetisch för någonting. Och det var så jobbigt dock. Sabrina stressade mig lite grann. Så jag glömde hårvax hemma. Men vi vill lösa det på något sätt. Annars så får vi väl highlighta sönder mig. Så får vi glömma bort hur ful jag är. Men ditt hår ser ju normalt ut nu. Så varför inte så fixa det? Men det är bara för det är saltvattenspray just nu. Och den där... Ja, det är saltvattenspray. Saltvattenspray är någon... Är det salt och vatten? Ja. Jag lät ganska logiskt. Ja, men sen så snöre. Men som sagt, vi märker lära oss hur allting till sig. Sen nu ska vi här. Vi ska köpa lite groggvirke. Och sen så ska vi fixa det sista så jag ser acceptabel ut. Ja. Då var Hemköp stängt. Men Sabrina så tog lite extra läsk. Så det blir nice. Nu ska vi fixa det sista. Vad fan gör Sampe? Där är det dans. When you try to be sexy but you don't succeed. Det här är jätteaggressivt och fint. Ja, vi ska... Jag kan! Du bara, jag kan om jag vill. Nej, vi ska bara fixa det sista som man ser lite receptabel ut. Och man äntligen ska fatta typ en taklampa. Den funkar inte helt. För senast så har alla alltid delat på den här lampan. Och det har varit alla. Så nu syns det fan ljuset i hela rummet. Men det kommer nog lösa sig till slut, antar jag. Nej, det kommer inte. Ja, men du var inte så negativ. Så, då är det bara fransar och håret kvar. Och jag tänker att jag har också hårstrosa torka för det var typ blött och snön. Och sen har jag allting. Det är en liten lyckad utgångslook. Nej, men som sagt, jag ska hjälpa Sabrina och fixa mina fransar för att jag kan inte riktigt lägga fransar. Och jag känner att kan hon så får hon. Och så måste jag ta bort det här. För ni vet ju hur man ser ut som att hon har fixat sig. Det är något gud. Jag tänkte att jag måste göra det nu. Men jag fortfarande vet vad jag håller på med. För att annars vet man inte riktigt vad som händer. And look at the... Och gud, alltså jag är så jävla torr. Alltså ser ni? And nice, men ja ja. Då är allting klart och vi är redo to party. Och vi ska börja grogga. Ow. Gud,
Gud, slog du mig precis? Nej, jo, jag tror det. Där har vi Oliver och Huggnär. Huggnär! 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 Vad? Nej, vad fan? Nej, men nu ska vi börja dricka. Ja. Och hur den luktar, det är det som är det värsta av allting. Jag kommer vara mycket för snabbt. Jag behöver bara... Hur det är, du inte ska dricka. Drick det där, ta. Det är rosé. Alltså, det är inte alkoholfri. Ja, men det är tråkigt. Ja, men gud, det är ju... Det är bara äckligt. Ja, men hur det här, och vi sitter och dricker. Men det är jättebladat. Och jag... Vänta, filmar du? Ja, jag vloggar lite. Nej. Det var lite kärleksfulla kramar kan ni få ändå. Det är så blött. Och gud vad vackra ni var. Ja, du med. Vad dricker du? Jag dricker absolut krokant. Alltså jag kommer ramla. Och rosia. Då sitter jag så det finns nog så jävla tråkiga människor här. Så jag vet inte riktigt vilka de är. Men det är några vänner till Sabrina Svens vän. Alltså liksom vi känner inte ens dem. Men de är så tråkiga. Och de är så stela. Och man bara, vad gör ni här? Alltså ni är inte ens roliga. Men så snart, alltså jag får två mina ögonfransar. Vi har som glow, you see that shine, boy, yes, you see that shine, I see that shine, oh, yes, boy. Och sen så jag tror jag det finns en bug podcast, jag vet inte, men alltså, min gay-radar verkar bip. So I think he's a gay boy, but you never know, my gay-radar can be broken, you never know. But now we're gonna drink some more and have some fun and I'm gonna update you later. Honeys, you know that. I always update you. Yes, I do. Yes, ah. Det är bästa lite helt leken. Och alla försvann, så jag vet inte riktigt vart jag svägar. Där har vi lite lesbisk kärlek, men... Och jag vet inte, hudda rumpa, men vad är det om 100 år? Alltså, jag vet inte vad som händer, alltså. Åh, gud. Jag fick inte kärlek, alltså det är så mysigt med sin kärlek. Och så vi Ricka där, Huggner. Vad är det där? Det är min vlogkamera. Vad är det för något? Har du köpt en kamera? En Canon? Alltså, jag äger 4 kameror. Men man ser det inte. Ja, det har jag. Jag har en Sony och en från Olympus. Sen har jag den här. Alltså Rickard, vad gör du? Men det är bästa ljuset där här. Ja, men Rickard, det är bara du som syns. Men kan du synas då? Kan du sträcka fram huvudet? Var slickar man? Sträck fram huvudet. Alltså Rickard, vad gör du? Men hallå, det är där ljuset där. Det syns ju inte annars. Men jag kan fixa det sin redigeringen. Det funkar inte så. Okej Rickard, vad säger du om livet? Vi är på nyårsfest. Är det film? Är det vlogg? Ja, till min YouTube-kanal. Nej, men tjena Fredriks viewers. Vad fan, Fredrik är bäst. Åh, jag syns inte bäst. Har ni sett hans läppstift? Det är ifrån... Vad är det ifrån? Popfeel. Popfeel. Ja, det är riktigt nice alltså. Så ni borde testa det. Ja. Nej, men ska du ta över din vlogg? Ja. Jag har mitt suger. Jag har inte tagit ditt suger. Men som sagt, alltså, vi har kört lite jag och lite lekar. Och jag tror vi ska till pool snart. Jag och Simone, alltså, har ni sett någon sexigare än Simone? Alltså, hon gömmer sig lite. Men därför att hon inte förstår hur snygg hon är. Simone. Du är, alltså, skulle man säga från riskenskröt till himla halvet, så är du himla halvet uppe på 2. Gull. Så jag blir generad. Ja, det är bara för att du är så snygg. Men som sagt, vi ska till pool snart, tror jag. Alltså, ingen aning. Men, så vi har Elias här. Elias, ja. Och han har druckit lite mycket, men vill du ha chips? Ja, lite. Ja. Vad fint. Men
det är alldeles strax tolvhuslaget. Ja. Så att vi ska se på verkverier. 2018, kom igen! Och våra speciella vänner har för verkverier. Men jag litar inte på dem, så jag kommer stå en lång bit ifrån dem här. Alltså, vi kommer samma, det är inte alla kommer skjuta sönder. För att jag litar inte på våra vänner. Inte heller. Men som sagt, åh oh, gud, det är Stefan. Stefan. Sen, så att nu är vi här. Hej, så alltså, jag vet inte riktigt vad som händer, men vi ska nog smälla lite förverkerier, så lite puls. Hälsa från mig. Och sen hälsar Hubner. Oliver hälsar inte, men han ser lite dömande ut på mig, men vad är det där om 100 år? Han är gullig som han är, han har babyface. Puss och kram. Men jag, som sagt, jag tror vi ska smälla förverkerier nu, för klockan är... typ 7 minuter i tal, sen ska vi till puls. Men det är fett oklart, jag fattar ingenting. Och det kommer nog vara så, för att alltså, ingenting är klart här. Och jag vet inte hur jag ser ut, men jag har kul i alla fall. Det är det som är det viktigaste. Alltså jag lår det, våra vänner som spårar där. Och typ ja, nästan... Joel älskar den. Men alltså är det Joel som spårar där med elden? Och så vad gör han? Joel! Du kommer dö! Kan vi köra innan ni är sista? Jag ska se Sanna. Jag har inte hållit så! Vänta! Men som sagt, vi är här vid nyårsfirande och det är hela efter kvar! Ja, men som sagt, ni gör alldeles strax och vi kör nu! Oh my god, fick! Okej då! Kom här! Riktigt nyår! Jag får panik! Oh my god! Ja, min klocka. Fredrik! Det är fucking nyår! Det är fucking nyår! Och vi ska fortfarande vara lika hemska, feta och misslyckade som här. Ja! Vi är också en kyss, alltså! Nu gör jag det! Sajt! Ja, det blir jätterädd, alltså! Vi märker vad som händer i året, men det kommer säkert bli lika hemskt som föregående år. Lite mer alkohol, lite mer pengar. You never know! Det är läskigt, alltså! Ge mig en puss! Jag blir jätterädd, alltså! Jag blir jätterädd! Nej, jag svettas. Det är inget farligt. Åh, det är jag! Gott nytt fucking år allesammans! Och hoppas att året blir bättre. Annars så finns alltid alkoholen. Ja, alkohol finns alltid där för det. Men kom ihåg, är ni under 18, drick inte. Drick, kom igen. Okej. Knarka, slåss, knulla, supa. Åk is. Vad är det man brukar säga? Knarka, supa, slåss. Jag brukar säga att alkohol med vinga våld och vaselin. Ja, den med. Hoppas att året blir bättre. Annars så finns det andra preparat som borde må bättre. Men finns vi här. Ja, Simone finns här. Det är inte jag. Varför alltid jag? För du är snygg. Det är så här, gott nytt. Jag vill inte mer än att vara så här. Men det är snygg. Nej. Jo. Du är så kort. Så du får så. Hallå Fredrik, lucka. Oj, oj. Jag går nu. Oj, oj. Gott fucking nytt år! Och jag fick en fucking tomteblås hos Simone. Man blir ju död innan vi tar bil. Men vi kan vara gulliga så här i alla fall. Och kan köra lite. Look at that. Alltså hallå, man ser så mycket med den här.
Yeah, vi är. Look at that glow, honey. Oh, nej. Och nu dör den. Den dör fan då. Den dör som min liv, som min motivation, som min motivation till livet då. Motivation till skolan, det var dör. Bye, som alla mina A. För jag håller. Fredrik, fan ge mig kyss här. Den jävel. Jävlen. Det är alltså, hallå, hallå, Anna, kolla på det här. Oh my god. Anna, ser du hur mycket man ser den här motherfucker? Kolla, om du går och tittar. Kan man ta bilder? Kolla, kolla, man tror ju att man inte är med här. Men, ni syns! Ni syns! För this bitch is a... Oh, hell, oh, yeah. Jävlar! Hallå! Nu exploderar det. Nu, ta... Fredrik, fucking save me. Kan vi sluta? Hallå, kan vi gå hem nu? Ja, vi går till... Vänta, ska vi inte till Puls? Nej, men vi går inte. Baby, vi går till Puls. Ja, vi går till Impuls. Det är Impuls. Snälla. Ja, men jag går dit Sabbe ska. Vi kan inte. Men han kanske inte vill strulla med dig. Du är nice där. Men jag vill också strulla med honom. Ja, jag går då. Jag försökte, jag bara... Ja, men vi ska fram till Puls och... Tja, tja, bloggen. Oliver Boy här. Sabrina Boygirl här. Sabrina Boy Girl. Ja. Nej, ni är fan grymma båda två. Och ni är också flyttare. Ni är grymma. Ja, så här, vi ska till Puls och vi ska nu rocka loss. Va? Men vi måste vänta på Hubner. Ja, men Hubner. Vi, kan vi hitta Hubner då? Okej, det är inte långt, men det är inte... Ah, ja. Ah, vi har lyckats ha oss in på Puls. Och det är fettigt att det var bara 200 kronor för bara... Alltså det är bara en och en halv timme kvar, men det får man ta med som sagt. Vi är inne på Puls, det är nice. Och nu ska vi köra loss. Men jag vet inte hur fan jag ser ut. Han är världens finaste, världens. Det är han, han är jättestad. Den här killen är gudvärd. Ja, men så här, vi faller in i alla fall. Så det är kul att se hur kvällen ser sig. I'm in love with it. I'm in love with it. Jag tror det var han. Hallå! Ah, då har vi... Åh, oh, gud. Alltså, jag verkar så här. Vad gör du där? Jag ska få skjuts. Alla sagt så jävlas pappa. Så värsta av bron. Åh, oh, oh, gud. Ska du verkligen ta en hel sig som lägger på mig? Men alltså, den var inte ens glad. Någon har tappat den precis. Aha, men då är det okej. Okay. Ja, det är lugnt. Den är min där. Ja, ah, och vi skulle... Så länge inte pappa ser den. Han bara, min flicka skulle aldrig röka. Jag måste bara komma på vart jag la min alkohol. Jag har den i en buske någonstans. Men. Jag kommer inte ihåg vart. Utanför Puls är det miljontals buskar. Frågan är vart? Ja, men så här, jag tror det var i den här. Ska vi bara... Det ligger i... Alltså, ska jag också lysa? Så här, jag ska få skjuts av Jelenas pappa. Värsta bron. Jelena har gömt alkohol någonstans. Alltså, you never know. Åh, gud. Nu kan vi gå. Hon faktiskt hittar den. Och så nu ska hon hem och ska... Aha, jag vet inte ens vart din pappa är. Man håller här borta vid UN typ. Aha. Det är lugnt, vi kan gå den här vägen. Men så här, jag ska hem och äta mackor för att jag är hungrig. Och det var första videon i vloggmånaden. Tack för att ni gillade och kommenterade och prenumererade och kollade på föregående videos och allting vad man nu säger. Så hörs vi. Puss och kram. Glöm inte bort. Är ni under 18? Drick inte. Gott nytt år, Fredrik. Hoppas det här blir bra. Hej! Gott nytt år, Fredrik!